Tjena gänget, jag är på väg till Salming i solen här. Det är ju så att de släpper ett nytt skaft. Powerlight, vad är det? Jag har inte en aning, vi får gå dit och fråga dem. Och de släpper också sin nya hawksko. Riktigt snygg i färgerna, men är det något att ha? Tänkte vi kolla med Pelle. Ses där. På att förbereda lite grann här. Vi ska ju prata om skon, den nya hawkskon och även Powerlight. Klubborna. Finns tydligen mer än en variant av Powerlight. Oj, oj, oj. Ska vi börja med Powerlight, Pelle, eller? Ska vi göra det? Det gör vi. Då lyfter vi den andra så länge. Powerlight, ett nytt skaft från Salming för säsongen. Och tanken var att bredda vårt sortiment uppe på toppen. Och där hittade vi ett material som heter Vectran som vi blandade i vårt kolfiber. Detta gav några olika effekter, bland annat blev det att stärka upp kolfiber lite grann. Det är en vibrationsdämpning, vilket kan vara skönt. Man får lite annan känsla när man skjuter. Men framförallt så gav det en extra kick när man skjuter. Det har namnet Powerlight. Finns det några olika utformanden på alla klubbarna så är det vår nya WetTech, eller lättviktsgreppblinda, sitter på den. En klistrig och lätt greppblinda som kapar lite vikt på den där. Och den finns i tre olika utformande egentligen. Tre olika flexor och tre olika blad kan man säga. Viktmässigt så ligger den här ganska mitt emellan vår Carbon X som är vår superlättviktare som är ungefär på 190 gram, 96 cm. Med Q1-bladet är de vikterna som jag säger nu för det är vårt lättaste blad. Och sen har vi talat är som ligger runt 200 gram. Lanes våg för att avgöra om det här är exakt eller inte senare. Och Powerlighten lägger sig mitt emellan där på 195 gram med Q1-bladet. Flexmässigt så jobbar vi med 27 flex i 96 upp till 103 cm på Q1-an som då blir det lättaste eftersom bladet är det lättaste. Det finns även med hawkbladet naturligtvis. Denna är lite hårdare flex så det är 25 flex i 100 och 103 cm. Och med Q5-an ser den ut så här och har en 29 flex i 100 och 96 cm. Så vad Powerlighten gör framförallt det är att få en extra skjuts när du skjuter. Det är ett väldigt lätt, välbalanserat skaft men du får ett extra kick i kolfiberna vilket gör att det flexar till och snattar till lite extra. En av recensionerna jag fick på en testspelare så var det faktiskt att det kändes som att spela med en kickzone utan kickzone. Och då var det ju mitt i prick vad vi var ute efter och gav lite nya egenskaper som vi gillade helt enkelt där. För att ska vara tydlig så byter vi sida jag och Pelle nu när vi pratar om skorna. Det var ju smart då. Andra halvlek som vi säger. Det jag tänkte bara var att nu har du pratat lite grann om Powerlight. Om du ska säga sanningen generellt till nästa säsong. Stora fokuset blir på Q1-bladet och Hawkbladet generellt. Som är de två mest säljande bladen för tillfället. Hawk är relativt ny fortfarande. Släpptes i julas någonstans där. Så ska det bli spännande att se vad den kan hitta på i butikerna kommande säsong. Powerlight givetvis blir fokusklubbar, nytt skaft som vi kommer fokusera väldigt mycket på. Och i övrigt så är det ju våra storsäljare i Carbon X som funkar väldigt bra om man vill ha superlätt. Och sen har vi även Tålat Aero som jag vet att ni säljer väldigt mycket av på klubbhuset och även övriga. Där har ju vi en egen variant också så det är ju bättre att de köper våran precis. Variant då va? Och den är ju snart på gång. Ja det är klart det är dagen, givetvis. Ska vi starta den bra kameran igen och så prata lite grann om hawkskon då? Då gör vi det. Hawkskon, nyhet från Salming. Där finns vi, då börjar vi om. Hawkskon, nyhet från Salming till säsongen. Finns i butik redan nu faktiskt där, i två olika färgställningar. Grundtanken med hawkskon var egentligen att vi skulle tillverka en sko som var väldigt väldämpad, lätt. Men det blev relativt låg profil fortfarande. Något som vi har lyckats med. Och vi börjar med vikten som vi satte ganska bra där. Så är det den lättaste skon i Salmings range. Det skiljer väldigt lite mellan skorna men alltjämt är det den lättaste fortfarande. Vad vi har gjort på skon för att få den lätt och väl dämpad det är egentligen att vi har försökt gömma in dämpningen i mellansidan egentligen för att den ska få lite låg profil. Och dämpningen i sig är egentligen en recoil-material och vi har gjort en liten punktinsats i hälpartiet där vi har fått ett extra dämpning i soft foam som ligger i hela hälpartiet så det får en väldigt, väldigt mjuk och skön känsla i hälen. När vi håller skon på detta hållet så ser ni att det är en transparent sula vilket är nytt på Salming. En liten dröm som vår design har haft länge och nu har vi fått maximalt grepp även i den transparenta sulan.
Och så är det väldigt coolt också. På undersidan så har vi lite nytt, vad vi kallar för hexagrip. Vilket är en, vad heter det, sexkant. Mm. Sexkantigt mönster. Vilket då gör att det, liksom, det roterar väldigt bra i både sidled på de hållen och även fram och tillbaka där. Så vi ska få maximalt grepp. Så ska även dammkorna liksom åka in här emellan, säger de. Och det är jättebra. Så blir det aldrig halt på sidan där. Ovandelen ser lite annorlunda ut om ni jämför med våra historiska skor på Salming. Uppbyggt i 6 lager faktiskt där. Väldigt, väldigt många olika lager. Och varje lager har en liten egenskap. Vi behöver inte rabbla igenom allihopa. Men det är klart att det ska ge dig en komfort. Det ska vara mjukt och skönt. Det ska ge stabilitet i sidled. Och även framåt. Och sen det yttersta lagret som är ett litet nät. Baserat material här är såklart för att det ska bli ännu luftigare. Så det ska andas bra så att du inte blir varm om fötterna. Feedbacken har varit väldigt, väldigt bra. Det är ju som sagt, det är en väldämpad sko. Det har vi något vi har haft, men nu är det väldigt lätt också i sortimenten där. Så att, och så just att det är inte lägre profil. Man snackar inte om garam dropp på skorna. Och den här har 7 mm dropp. Vilket är helt enkelt hur mycket vinkel är från härpartiet till frampartiet, vilket ger lite olika egenskaper. Ska man jämföra med övriga i Salming så har vi till exempel 6 mm på Vipo-skon och 8 mm på Koban, så den är lite mitt emellan där. Så att, gillar du en lätt och skön doja med rejält mycket dämpning så kommer den här falla perfekt i smaken. Och de övriga egenskaperna vi har haft på våra tidiga skor, till exempel vår rollbar på insidan finns ju kvar. Vårt uppbyggnadssystem att du ska liksom ligga still i det bakpartiet på foten, där ska det vara vridstyrt. Mellan framtiden ska det vara lite mer flexibelt för att du ska få en skön och smidig resa där. Så alla egenskaper från tidiga Salming-modeller finns kvar. Det som är nytt egentligen är hela ovandelen och dämpningssystemet. Det var allt för idag. Jag är tillbaka på jobbet och ska gå in och klippa ihop den här filmen om skaftet och skorna. Jag hoppas att ni lärde er någonting och att ni kanske inspirerades till någonting innebandymässigt. Hur som helst, vi ses i nästa film. Ha det gott allihop!